fan, det är så jävla fina bilar. Kapitän alltså. Extra ljus i där, vet du. Oj. Så är det. Tre växlar, kapitän. Rattväxel. Tjena. Sådär. Filmar vi lite annat också. Vi sitter i en 57. Det är en blazer. Det var en gammal gubbe. Jag ska inte mäta dem. Kolla, en kille på en cykel, vad fränt. Alltså jag skulle vilja ha den här. Det är kul att åka i en bil. Säg min jobba kommer som över 50 bast. Kommer en tjej på åker i en Bel Air. Yeah, rock and roll. Eller hur, Finne, rock and roll. Rock and roll. Jäkerull. Hallå där. Hånes is the driver. Ja, men vad fan gör Kimi? Hälsa Jimmy. Ja, kolla han som står där. Är det inte han? Han heter han. Han den dryga jäveln i din klass. Min klass? Nej, det är din klass. Muje. Ja, Muje. Muje. Han står inte där. Det är Muje. Vänta. Baby. Ropa! Anton! Ursäkta! Hej! Det är inte bra. Det är min kusin. Vi ska sköta oss. Det är min kusin, säger min kusin. Det är inte bra. Det är min kusin. Det var ju min... Så var det Per. Vem fan är Per? Just han såg det alls vända också på. Är det Per Majer din kusin? Ja, han längst och sista killen. Han visste man inte. Nej men han har... Motorcykel! Motorcykel! Ja, du har några körkort tror jag. Det där är det! Kärlo! Kapitän! Men han jobbar ju inte. Är det inte min kusin? Är det inte Karro? Jo, det är Karro. Nu har jag sett en kapitän. Hej, hej! Gasa lite.